Välkommen till Mumindalen. I Mumindalen bor mycket olika slags figurer. Låt oss lära känna dem tillsammans. Mumintrollet är alltid på gott humör och gläder sig över att vara med sina vänner. Mumintrollet blir ledsen om han lämnas ensam. Mumintrollet är modig och nyfiken och han deltar ivrigt i äventyr. Mumintrollet är också väldigt känslig och han oroar sig lätt om hans vänner har bekymmer. Snorkfröken är en glad och pigg drömmare. Hon har en livlig fantasi och när hon hamnar i knipa kan hon vara riktigt påhittig. Ibland blir andra irriterade på hennes snabbt föränderliga humör och fåfänga. Lilla My är en envis och äventyrlig liten filur. Även om hon kan vara ganska ilsken och pepprig är hon ändå alltid ärlig och pålitlig. Hon kan trilskas över små saker ibland, men är aldrig elak mot andra med vilja. Sniff är väldigt snäll och ibland också rädd och blyg. Men han är ivrig att utforska nya saker tillsammans med andra. Sniff vet hur man gör fantasifulla planer, men ofta blir planerna inte verklighet eftersom Sniff blir uttråkad snabbt. Stinky tycker om att spela spratt och lura andra. Ofta tänker han främst på sig själv. På grund av sina rackartyg utelämnas Stinky ofta från andras lekar. Men han är ändå stolt över sitt skurkrykte.